kan vi twista till det här så att det faktiskt blir en stor förändring? Regel nummer ett är ju verkligen att inte ha ett bibliotek en trappa upp, utan att se till att ha ett bibliotek i markplan där som människor passerar. Att flytta disken bara liksom kanske 20 cm, 30 cm för att få den här uppsikten. Av många olika saker så blev det en ny yta som blev programmerad liksom på ett annat sätt.